Ja, det är onsdag och klockan är 21. Inte på den här isen, men på en annan is i en arena som ser helt annorlunda ut, så kommer SSK ikväll spela bortamatch mot AIK. Och en av grabbarna som kommer vara med då är denna, Henrik Nyberg. Yes. Hur är läget, Henke? Det är bara bra, tack. Ja. Hur känns det inför ikväll då? Nej, vi är laddade. Det ska bli kul om ett AIK på borta is. Ja. Hoppas på bra tryck. Så. Ja, det är kul. Vi har ju haft ett relativt bra facit mot dem hittills. Vi har vunnit två och förlorat en. Jo, så är det. Vi, första matchen var väl här hemma, var med 4-3. Och, jag vet inte exakt hur det var sen, men sköna vinster och torsk på en match. Men vi ska vinna idag igen, så det är bra. Du, precis innan här så satt du... Tidigare idag så satt Sebbe Höglund inne med Pernhem i glasrummet inne på kansliet. Det är liksom vad vi kallar för hemliga och tysta rummet. Det är inte så väldigt hemligt, för det är ju glasväggar och glasdörrar, så att man ser ju vad som händer där inne. Det såg ut som att du satt med ett papper och en penna. Alltså, vad gjorde ni? Jag köpte på ett avtal faktiskt för 2 år. Så riktigt kul och väldigt glad att jag får vara kvar här. Du är nysignat kontrakt. Ja, exakt. Ja, det är väl underbart. Känns bra? Ja, riktigt bra faktiskt. Ja. Trivs jättebra och ska bli kul att fortsätta här. Mm. Hur känner du själv? Liksom, alltså, hur har din egna personliga utveckling har varit under den här säsongen? Började väl bra och sen så har det varit lite dalar upp och ner. Men tycker ändå att jag har höjt mig lite grann fram till slutet här. Och sen har vi ju torskat en del matcher, men jag skulle försöka vända på det nu i slutet här och göra det bästa av situationen. Så ja, men godkänt i alla fall. Och nästa onsdag så har vi har ju en till bortamatch i Västervik på fredag. Men nästa onsdag så har vi hockeymanifestation mot Björklöven. Alltså, om det skulle komma mycket folk, hur mycket betyder det och hur mycket energi kan det ge för slutet av säsongen nu här? Ja, det betyder hemskt mycket och bara veta att man har fansen i ryggen och få vinna den matchen skulle betyda väldigt mycket, i och med att Björklöven är ett av de lagen som vi ska försöka gå om då här i sluttampen. Så det skulle betyda väldigt mycket och hade varit väldigt kul om det kom så mycket som möjligt. Mm. Bra, så uppmaning är att folk kommer hit på onsdag, ta med sig alla, det är fri entré och skapa den energi tillsammans som vi alla behöver i slutet. Ja, absolut. Det skulle vara jättekul om man kunde komma och vi är skittaggade. Ja. Men du, dagens viktigaste än så, det är 2 nya år med SSK. Ja. Grymt. Skitkul. Krossa Gnaget ikväll. Ja, tack så mycket.